Vi har Magnus Pärlestam, historiker på plats här. Ja, från valet 2018 tillbaka 300 år. Så nu ska ni spänna fast säkerhetsbältena och ta en tidsresa här. Tillbaka till Karl XII och det stornorska kriget. Och den armé som då var verksam, den karolinska armén, som bestod dels av den indelta armén då, arv från Karl XI, och även givetvis ett stort antal värvade trupper. Om man tittar på historieskrivningen om det här kriget, stornorska kriget, och faktiskt nästan alla krig under tillmodern tid, så ligger fokus mycket på fältslag. De stora drabbningarna. Ett skäl för detta är att man upplever att de var mer avgörande. Alltså en politisk orsak till att man har i mångt och mycket just betonat fältslagen. Men skulle man betona snarare hur soldaterna och även officerarnas vardag, alltså anlägga ett vardagshistoriskt perspektiv på krig, så skulle liksom frågorna se annorlunda ut. Borta är fältslagen, som var väldigt ovanliga företeelser, kanske 1-2 om året högst. Och istället skulle man då mer fokusera på det jag har fokuserat på i min bok då, alltså kommenderingar, alltså självständiga uppdrag, skärmytslingar, mindre strider som ofta uppstod vid de här då kommenderingarna. Och detta har ju mitt fokus då i den här boken som precis har kommit ut då. Källmaterialet för detta är då brev och alltså dagböcker och även olika former av berättelser. Och även då normativt material som då, alltså olika former av förordningstexter som reglerar då hur armén ska då hantera som lägerbildning eller förflyttning etc. Så det har varit mitt källmaterial för att kunna ge något svar på de här frågorna jag ställt. Och tittar vi på de här olika sammanhangen då som då det här lilla kriget som jag valt att kalla det, alltså de här kommenderingarna och skärmytslingar uppstod i, så uppstod de i de här jag nämnde här. Alltså de uppstod ofta vid underhåll, och det handlade dels om foder till hästarna och dels självklart proviant till manskapet. Det handlade om ett rekognoseringsuppdrag för att utröna var fienden fanns. Vid läger, ofta är det tältläger pratar om, alltså när vi vila, men även kvarter som det kallas, alltså när man använder då befintliga byggnader, städer och byar etc. för regementen och armén. Vid marsch, alltså vid förflyttningar. Och sen har jag också tittat på två fysiska miljöer där kommenderingar och skärmytsling var tämligen vanliga. Det är vid och i städer. Där det uppstod väldigt mycket, alltså dels kommenderingar drog sig dit, men det är även då uppstod strider för att kunna vara en stad. Och sen vid flodövergångar, som också var en väldigt viktig strategisk alltså punkt för att kunna säkra arméns förflyttningar. Tittar vi då på lite kort om resultaten då, så som jag sa tidigare så är fältslagen väldigt få, medan skärmytslingarna väldigt många, och det är också det jag ungefär studerat 300 stycken under då från 1702 till 1709, och det finns säkert betydligt fler i och med att även på den tiden så var liksom inte skärmytslingen den typen av strid som man skrev speciellt mycket om, utan även dåtidens människor upplevde just fältslagen som viktigare. Så att de har gått igenom, man är tämligen obemärkt, så väldigt kortfattat ofta så finns det beskrivningar om de här skärmytslingarna. Men det som är faktum är att den karolinska armén, till skillnad mot den ryska eller polsk-litauiska, primärt använder då reguljära trupper, alltså den karolinska armén då, för de här olika formerna av kommenderingar. Det fanns speciellt inte mycket irreguljära trupper som var kopplade till den karolinska armén. Vi hade lite valackförband vi hade hämtat från Polen, men annars var det reguljära trupper som då stod för kommenderingarna, vilket i sin tur innebar att det var väldigt betungande. Det är väldigt, alltså att en armé som
fick ägna sig mycket åt att kombineringar liknande gjorde att själva den tunnades ut ständigt. Den var ständigt utmattad, kan vi säga, som vilket är av betydelse. Det var visat sig en väldigt hög beredskap för att då möta fientliga attacker emot både läger och marscher. Det var så, det också innebär att man hade konstant beredskap, innebär också att man måste hela tiden liksom ligga i beredskap, vilket i sig också är utmattande för med brist på nattsömn helt enkelt och som krävde mycket energi. Det som är symptomatiskt för Karolinska armén är att man både upplevde de här små striderna som ganska oväsentliga. Man till och med var ganska förakt mot dem i och med att många uppstod i överraskningar. Det var inte den här klassiska uppställningen när man möttes liksom ansikte mot ansikte. Så man var väldigt negativ inställd till dem. Och kanske det skälet så hade man nog ingen uttalad träning heller för att då få hantera dem. Och den sista saken jag vill betona just här, det är att kombineringarna också var tillfälligt sammansatta förband. Det vill säga att man plockade då grupper från olika regementen, kompanier, som man satte ihop till tillfälliga förband. Och det gjorde man av rättvisa skäl sannolikt för att man inte skulle liksom, för man skulle liksom tunna ut jämnt, för alla skulle få samma börda. Och även i viss mån samma möjligheter att få lite profit. För att en del av kombineringarna kunde ge lite möjligheter till plundring etc. Som inte andra då alltså de normala krigen. Eller det alltså där som inte uppstod vid fältslagen exempelvis. Till skillnad mot fältslagen så var de här striderna som uppstod vid kombineringarna sedan avsiktliga. Det var ofta överraskningsanfall. Ofta var det då fienden som överraskade svenskarna. Och i de situationerna när överraskningsanfall så var det ofta så att eldkraften var då viktigare än blanka vapen och motanfall. Det vill säga att det som är signum för Karolinska armén på fältslaget är ett väldigt offensivt maner med blanka vapen. Här är det precis motsatsen. Här är det eldkraften och ofta prioriterar man då missionen före striden. Så skydd och försiktighet var så viktiga egenskaper då vid de här striderna i kommenderingarna. Till skillnad mot då det som vi vanligtvis hör om Karolinska armén, men då primärt fokuserar på fältslagen, det här offensiva maneret. Detta var i korthet då del av det som står i min bok då. Och härmed är jag klar. Tack.